Bra, börja spela nu. Spel bara. Rör i det större cirklar, grabbar! Grabbar, öka pressen! Vi har ju avbytare! Grabbar, var rädd om bollen, ni går upp och anfall för fort ju! Bra gubbar! Mata på nu! Direkt pressa.
fel. Fortsätt! Oliver? Andra ville, han är skitbra med fötterna. Våga spela hem till honom. Slipper du vända upp på honom i ryggen direkt. Jag måste på honom. Vi går! Fortsätt in och positionera sig. Kom igen nu.
Andrea, se till att de håller bollen mer i laget. Gör inget, Ville, kom igen nu! Sörtköping, ni går för fort upp i anfall! Håll i bollen!
Malte. När du har bollen här nere, försök att inte vända runt. Vänd mot Ville och skjut tillbaka. Han är bra med fötterna. Använd Ville som vägg. Eller så gå till det hållet så får du ha bollen på andra sidan. Okej? Okay? Gå på samma sida som du är, för det är alltid fullt. Svinbra. Bra, Olle! Södköping, ni måste vara hetare än döma boll! Upp i rygg! Eddie, bygg upp spelet bakifrån nu. Vi tar snabbt uppåt. Kom igen nu gänget! Spela upp! Helt rätt, Olle. Jättebra. Flytta boll nu, grabbar! Flytta boll! Får ni hjälpa dem här?
Och